Jag ska sätta talen i storleksordning med det minsta först och motivera. När jag tar kvadratroten ur ett tal så får jag alltid ett positivt svar och det har att göra med hur Kvadratroten ur ett talet definierat. Det är definierat som det positiva talet som multiplicerat med sig själv ska bli det här talet jag tagit kvadratroten ur. Så i vårt fall så får vi fyra. Anledningen till att vi får plus minus när vi löser ekvationer är att ekvationen har två lösningar, en positiv och en negativ. Det har ingenting att göra med kvadratroten egentligen. Tredje roten ur 27 så söker jag ett tal som multiplicerat med sig själv ska bli 27. och Det måste vara 3. Eftersom 3 gånger 3 gånger 3, 3, gånger 3 är 9, 9 gånger 3 är 27. Och det här 25 upphöjt till 0,5 det är detsamma som att ta kvadratroten ur eh, 25. Så att upphöja någonting till en halv det är detsamma som att ta kvadratroten ur talet. Och Kvadratroten ur 25 är det positiva talet som multiplicerat med sig själv ska bli 25, alltså 5. 5 gånger 5, 25. 8 upphöjt till en tredjedel. Det är detsamma som tredje roten ur 8. Och Tredje roten ur 8 det är alltså det tal som multiplicerat med sig själv 3 gånger ska bli 8. Och Då har vi 2. För 2 gånger 2 är 4 och 4 gånger 2 är 8. Så 2 gånger 2 gånger 2 är 8. Svaret där är 2. Och så sen så har vi kvadratroten ur 12 här. Så Det här är detsamma som kvadratroten ur 12. Och nu stöter vi på ett litet problem. Därför vi får ju inte använda miniräknare. Och kvadratroten ur 12 kommer inte att bli ett snyggt och smidigt tal. Men det vi vet, det är att vi vet att 3 gånger 3 är lika med 9. Så kvadratroten ur 9 det är 3. Och så vet vi att 4 gånger 4 det är lika med 16. Så kvadratroten ur 16 det är lika med 4. Och då måste 12 ligga någonstans mellan 3 och 4. Vi vet att kvadratroten ur 12 det måste vara större än 3 eftersom 12 är större än 9 och vi vet också att kvadratroten ur 12 är mindre än 4 eftersom 12 är mindre än 16. Så vi behöver inte lista ut hur stort det här är. Utan vi kan bara sätta det här mellan de här. Alltså mellan 3 och 4. Så alltså någonstans mellan de här. Så om vi ska börja med det minsta talet så svar. Minst det är ju då 8 upphöjt till en tredjedel för det är 2. Sen kommer nästa. Det är tredje roten ur 27. det det. är det. Sen så har vi 4 där men då kommer det här 12. Så vi får 12 upphöjt till en halv. Eftersom det är lite större än 3 men lite mindre än 4. Det ligger någonstans där mittemellan. Och så sen tar vi nästa. Det är kvadratroten ur 16. Och sista, det är 25 upphöjt till 0,5 som är störst. Så, där har jag satt dem i storleksordning.